Det ser man där, vinner den varna, kampen kan inte få kontroll på pucken också, faktiskt tufft. Magnusson är där och försöker få ner pucken djup, men det... Ja, han får faktiskt tillbaka den där, kan det bli läge här då? Jätteläge och 1-0! Mattias Tjurovski! Klubbar emellan. Gunkan står. Söker upp igenom bort och vi har 2-2 stationer på grund av en kvitte i Sverige. Rövind! Oliver Sunni! Kettonen, som spelade farligt och Victor Nilsson fick ett jätteläge. Jemi istället då, så tolta var det mål! Artur nedan. Jemi det igen då. Och Hervonen får inte riktigt att pucken på bladet, utan fortsatt finsk press, men inget skott. 40 sekunder kvar i powerplay. Han kommer skott under mål! Artur Rättin! Ilska till. Pucker rundan bort mot Sunni. Och det var Sunni. Där in pucken. Sunni med skottläge då. Sunni mål! Sonoff försöker och lyckas. Sonoff längre ner till Torjosson. Torjosson med en fiffig passning och en mål! Alexander Ljungkamp. Kan vi få finsvensk upp också? Ja, det kommer där i täcket. Har man också läge då? Och mål! Svenska powerplayet levererar äntligen och... 45 sekunder kvar till det på den här kan men ska vi göra så det är nog så. Lagkaptenen Romy Hirvonen.